Hej och välkomna till Fornell CRC. Idag gör vi en liten annorlunda unbox. Vi dyker ner i klockträsket igen. Och unboxar, jag hoppas ni har lite förståelse för att jag gör de här klock och ibland någon ficklampsvideo också. Eftersom den här kanalen är den jag har och vet hur det funkar. Och 99,9% är ju RC. Men jag kör den här, även klockorna på den här kanalen. Hoppas ni tycker det är okej. Idag är det en ny klocka från ett företag som heter CL och CO AB. Kristoffer där bad mig kika på en av de klockor de säljer mest av, som jag förstod det, och det kan jag förstå, för den ser väldigt, väldigt trevlig ut. Vi gör så här. Jag har inte känt till de här märket och den här återförsäljaren tidigare. Så jag vet inte om jag uttalar namnet riktigt rätt. Eichmüller tror jag. Lite oklart, men jag tror det i alla fall. Här var snyggt med garanti och grejer. Som det ska vara såklart. En trevlig liten låda. CL och CO. Så ser den ut. En dykare. Kikar om det är någonting mer i lådan. Nej. De här finns i lite olika färger. Jag tycker den blåa är väldigt snygg. Jag har en Invicta på mig. Den som jag oftast har. Som är grön. Gillar det blåa stuket. På den här. Ska se. Så. Första intrycket. Jag tycker den ser bra ut. Det är lite matt här. Lite blankt där. Vi har en storlek på ungefär 42,5. Den skulle vara, om jag inte missminner mig här. 40, nästan 43. Där satte nog plast också. Den ska vi ta bort såklart. Så. Och säkert korta ner den skulle jag tro, men vi kan testa direkt. Det är alltså ett sånt säkerhetsspänna där. Och en sån som dubbla där, går ner där. Och snabbjustering där. Och sen kan man justera länkarna för att hitta en bra storlek. Ja, den är för stor som det brukar vara, så jag får ta bort ett par länkar. Vi ska se, det är nog... de kan vara skruvade. Inte med något verktyg vad jag kan se. För att korta ner länkarna. Det är väl inget stort problem. Nu har jag det redan. Så att har man inte det så kan det vara bra att man skaffar det innan. Men jag ska korta ner den så den passar mig. Så, jag har en väldigt simpel sån länkbrytare. Alltså man trycker in den här, vevar in den så den lilla grejen åker ut där. På andra sidan tar man bort och sen bara trycker man tillbaka. Så är det på flertalet av de klockor jag har. Jag hade en malm där det istället var skruv. Så men de flesta som jag har sett är ju sån länkbrytare då. Nu tycker jag den kanske är lite, kanske ska ta en länk till. Det finns en sån snabbjustering där så den är i botten, men jag tror att den sitter lite löst. Men ja, ni ser hur den sitter på i alla fall. Jag tycker direkt att finishen är bra på klockan. Armbandet, länken, känns väl i lite billigaste laget om jag ska vara helt ärlig. Klockan är ju också ganska billig, 990 kronor, så att man kan ju inte begära... att den produkten ska vara likvärd en annan produkt för låt säga 4, 5, 6 tusen. Men för pengen 990 som den här kostar så tycker jag att den är helt okej. Länken är väl det som jag tycker är, känns billigast på den. Alltså där känner man verkligen att man har snålat in lite grann.
Jämför man exempelvis med Invictan här, som visst kostar lite mera, men det har en betydligt kraftigare länk. Jag lägger en länk till CL och CIOs hemsida. Där har de mycket mera premiumklockor att välja på om man hellre vill ha en i lite högre prisklass än den här är. Finns otroligt mycket både dam- och herrklockor, dykare och annat trevligt där. Så kika där. Och använder ni koden KLOCKOR15, klockor med bokstäver och 15 med siffror, KLOCKOR15, så får ni 15% under hela oktober om det är någon klocka ni hittar och vill testa. Klockan i sig tycker jag ser väldigt bra ut. Detaljerna i den här lilla förstoringsgrejen som sitter på. Finishen för övrigt ser väldigt bra ut. Så där är absolut ingenting att säga något negativt om. Men länken känns i lite billigaste laget. Sen kanske den kommer funka superbra. Men det är väl det som sticker ut lite, kan jag tycka. Inte riktigt matchar klockans finish. Men snygg, lagom stor. Tycker jag. Den sizen 46 trivs jag med också jättemycket. Den här är någon aningen mindre. Men riktigt snygg, riktigt fin finish och den blåa färgen tycker jag är cool. Så att sammanfatta. Väl värt 990 som den kostar. Man kan ju byta ut länken till något annat eller köra ett NATO-armband eller vad man vill, men jag ska inte säga att det är en dålig heller, utan känslan i den är lite så. Men jag ska ju givetvis använda den och köra en review på den när jag har använt den några veckor för att se vad jag tycker om den. Men generellt tycker jag finishen ser riktigt bra ut. Så väl värt att testa om man vill ha en lite billigare klocka som man kanske inte behöver vara så rädd om. Till vardags eller till arbetet eller ja, hur man nu ser det. Glömde en liten detalj såklart. Klockan går på batteri. Alltså ingen sån som man drar upp och går automatiskt med man drar armen, utan den går på batteri. Finns väl för- och nackdelar med det. Det glömde jag säga. Och även den här givetvis är justerbar så. Så absolut prisvärd skulle jag säga för 990. Det var allt för idag. Ha det gött. Hej!